en totalt 15 mål i den här matchen innan det var klart. 1-0, 4-32, Kim Hadelund för Varberg. Spelvändning här som Hadelund faktiskt är med och drar igång. Sen får han också stå för avslutet. Pangstart för hemmalaget med andra ord. Kvitteringen 2 minuter senare. Alexander Andersson. I förvärvet från Jönköping som klappar till direkt på backhand. 2-1 efter 8:15. Magnus Svensson på styrning från Kimmo Eskelin. Ja, det har vi sett många gånger förut. Kimmo gör en liten pausfint där och lägger in den till Svensson. 2-2, 9:27. Vi fick alltså 4 mål inom loppet av 10 minuter. Glärum sköt. Varbergs försvar får inte tag i bollen. Glärum uppfattar det. Utnyttjar också på ett föredömligt sätt. Ytterligare ett mål i den första perioden. Kom efter 18:03, Magnus Svensson 3-2 i numerärt underläge dessutom. Patrik Malmström som är alldeles för mjuk i det här läget. Kimmo Eskelid trycker bort bara, sen kommer Svensson och får sätta dit den. Och det var det resultatet som vi hade med oss inför den andra perioden. 3-2 för hemmalaget Varberg. Varberg var inne i ett bra stim här, Peter. 4-2 efter 51 sekunder. Källman sitter på bollen. Ja, det var faktiskt Varbergs match. Och spelmässigt så var man överlägsen. Man radade upp chanser i början på andra perioden. Och 4-2 kom från Källman alltså. 5-2 när Varberg var inne i stimmet. 12:02, Rickard Eriksson. Öppnande passning från Henriksson. Ja, helt väntat i det här läget. Vi satt ju bara och sa att snart kommer femman och det gjorde den också. Mycket bra skott av Rickard Eriksson. Varberg trummade på och var så här nära 6-2. Kolla på den här räddningen från Jon Hedlund. Ja, helt makalös räddning och här har jag redan skrivit 6-2. Magnus Svensson har öppet mål. Men Jon Hedlund gör någonting som förmodligen är starten för vändningen i den här matchen. Det blev 5-3 i bytet därpå nämligen. Peter Runnestig, 13:44 in. Runnestig som har kommit in i första kedjan här. Fick vara med och släppa in ett mål direkt. Här kommer revanschen. Pixbo. Det var som att trycka på en knapp efter Hedlunds räddning. Man var ett helt annat lag. 5-4 efter 14:41, Patrik Malmström. Ja, han fick ta revansch här efter förra powerplayet. Han slarvade bort bollen. Kliver upp i höga slottet. Dricka mål. 5-4 till Varberg efter 2 spelade perioder. Sen fick vi se Pixbo Show i den tredje, 5-5 Isak Rosén efter 9:55. Ja, när man har gått ner på 2-5 och börjar lägga in mer bollar och framförallt en sån kille som Isak Rosén blev en stor spelare. Han gjorde också 5-6 på det här sättet. Alexander Andersson och Runnestig stod för förarbetet. Ja, härlig energi i Pixbo i det här läget. Sjögren ut och fiskar lite grann. Ja, han får ju vända sig om och snurra runt och inte alls med på noterna. Kolla 5-7 målet. Peter Runnestig efter 15:14. Ja, de bilderna talar för sig själv. Ja, det gör de. Underbart sorgmål av Runnestig. Helt chanslös Sjögren även om han är med åt rätt håll. I bortre krysset, Peter Runnestig. 5-7 alltså. Sen var det Runnestig igen på straff. Då kom 5-8 och det var kyligt och det var snyggt. Ja, han går in i samma position som han gjort 4 gånger förut. Men den här gången gör han en annan variant. Och din serie som sagt, Sjögren inte alls med på den. 5-8 efter 15:51. Runnestig och Rosén målskyttar så långt till den tredje perioden. Och det skulle komma mer av Isak Rosén. 5-9 efter 17:50. Vad gjorde Varbergs försvaret? Ja, här satsar man allting framåt och man blev också alldeles för ouppmärksamma bakåt. Och Rosén som var stekhet sista perioden nyttjade det. Tvåsiffrigt blev det också till Pixbos stora glädje. 5-10, 18:30. Emil Julkonen. Ja, vad ska man säga? Vilken scen för det?